leave. Can we get through that? Förlåt. Förlåt. Du är så klart nu. Men nej! När kommer de hem? Sent. Vi ska se filmen först. Han är från Iran. Han är en kvinna som är läkare. Hon startade upp ett sjukhus i en av de fattiga bergsbyarna. Det är tjej som har gjort den också. Varför ska vi se den här filmen för? Du kommer gilla den. Lägg den. Nej, det kommer jag inte göra. Jo, kom. دارم میرم بالای کوه با گوسفندام. آقا ببخشید. میتونم یه دونه گوسفند بخرم؟ بله خانم، میتونید گوسفند رو بخرید. Vad ska man göra med det? Vad görs med dig? Jag vill se. Hörru. Hallå. Hur gjorde man ananas till dig? Tack. Kan vi sitta? Pisan, pappa, hur pisat det blev för mig. Fy fan, hör vad jag säger! Fy fan! Skärp dig, Liselott. Vad ska du säga, va?
Är det någon som ska skärpa sig så är det väl ändå du som ska skärpa dig. Mamma, vad är det som har hänt? Det fanns ju mat. Jag är redan förberedd. Det finns ju 2 portioner här. Redan förberedda. Jag vill inte ha dina svettiga potatisar. Jag äter vad jag vill. Så där säger man det till sin mamma. Gud vad ni är otacksamma. Båda två. Ni hatar mig, eller hur? Jag känner det. Men vet ni vad? Ni ska slippa mig nu. Du åker inte. Jo, jag bor hos mamma ett tag nu. Nej, men åk inte. Visst. Varför kan man inte bara skilja sig? Lägg av. Vi kan väl prata om det. Hörru. Ja. Hörru. Förlåt att vi bråkar för. Ska inte du sova över? Nej, inte ikväll. Har ni bråkat? Har du lysen? Nej. Jag älskar dig.
Jag älskar dig också.